Hej Roland Borgström, tack för att du fick komma hit idag och lyssna lite grann med dig vad du jobbar med för någonting. Men först vill du veta, vem är Roland Borgström egentligen? Ja, välkomna hit till närpolisen i Järfälla. Vem jag är? Ja, jag är ju den äldste polisen faktiskt numera på den här polisstationen. Tänk så det kan bli. Det var ju inte länge sedan jag var den yngste överallt var jag jobbade. Men jag sysslar med brottsförebyggande verksamhet och försöker se till så att det inte blir massa brott och elände då, på olika sätt. Du arbetar med grannsamverkan också. Och hur länge har du gjort det och vad innebär det arbetet egentligen? Ja, grannsamverkan, det har vi hållit på med här ute, eller överhuvudtaget i Sverige, slutet på 80-talet. Och det är ett av de få instrument man har för medborgarna att själva kunna påverka sin brottssituation. Och det syftar ju då framför allt till bostadsinbrotten. Givetvis är det mycket annat på köpet. Man kan skydda cyklar, bilar, miljön i boendet. Jag menar, allting i bostadsområdet går att påverka med en väl fungerande grannsamverkan. Det är faktiskt en väldigt bra grej. Och idag så finns det också forskningsresultat. I tidernas begynnelse så gick vi runt och sa att det är bra med grannsamverkan, det ska ni ha. Men nu har vi också forskning som säger att en väl fungerande grannsamverkan kan minska då risken för bostadsinbrott med 26%. Och det är BRÅ som har forskat fram det här då. Så det är jättebra. Vi har idag 220 drygt områden igång i Järfälla. Och de flesta av dem har jag varit med och startat under årens lopp då. Det kommer några nya varje år och kanske några somnar av och så vidare då. Men de flesta av de här är väldigt aktiva och duktiga. Och de har ett visst koncept då när det gäller grannsamverkan, allt ifrån skyltning till de egna åtgärderna, vad man kan göra med bostaden när det gäller då det mekaniska inbrottsskyddet först och främst och kanske komplettera på olika sätt då. Så att det finns mycket att hämta när det gäller grannsamverkan. Allt det här kan man läsa på polisen.se och samverkanmotbrott.nu. Är det vanligt att medborgarna genom grannsamverkan hjälper polisen i deras arbete? Ja, det är ju hjälp till självhjälp för att vi får ju information dagligen från olika grannsamverkansområden om problem de har och så försöker vi tillsammans åtgärda det på något sätt. Vi ser ju till att de får information, till exempel när det har varit bostadsinbrott i det området, och vi försöker ge goda råd då. Emellanåt så har vi informationsmöten då, inte bara för nya områden utan för gamla, så att de liksom blir uppdaterade. Folk flyttar ju och det kommer nya och så vidare. Det största problemet nu som vi har tycker jag, det är väl att många av de här grannsamverkansskyltarna är dåliga. Och det är ju tecken på att det inte fungerar så jättebra. Så därför så vill jag ju uppmana alla att byta de här skyltarna. Och det delar vi ut gratis, antingen här på polisstation eller man ringer grannstödsbilen. Så kommer de med nya skyltar. Det är ju perfekt nu i vårstädningen om man passar på att byta skyltar i bostadsområdet. Hur påverkar grannsamverkan kommuninvånarna på ett positivt sätt? Ja, vi har ju gjort sådana här trygghetsundersökningar, både polisen och nu även kommunen. Och det gör man i kommunen vartannat år då. Och där ser man ju att tryggheten har ökat i Järfälla. Och det är ju gott och väl. Det är inte nu bara grannsamverkan och grannstödsbilen som är en utveckling av grannsamverkan. Utan det är ju annat som trygghetsvärdar, polisens volontärer,
fältarbetare och så vidare. Många duktiga vuxna som går föräldravandringar och sånt. Allt det här bidrar givetvis till att öka tryggheten och med tryggheten en större trivsel. Så att det är väldigt positivt. Plus att man känner att man själv kan påverka, och det tror jag är viktigt. Hur märker polisen av att det finns grannsamverkan i de olika kommundelarna? Är det mindre inbrott nu än vad det brukar vara, eller är det lika mycket hela tiden? Ja, vi hoppas och tror, och det som sagt finns ju också forskning på det, att ett väl fungerande grannsamverkansområde, där blir det mindre inbrott. Men det vill ju också till att folk gör dem och följer de råd som vi ger när det gäller mekaniskt inbrottsskydd, skyltning etc. etc. och inte ha för mycket guld och juveler och kontanter hemma. Så att det är ju ett väldigt bra sätt. Vi märker ju effekt på det här med grannsamverkan, det gör vi. Sen är det som all brottsförebyggande verksamhet. Hur mäter man det? Ja, jag brukar säga det att om inte vi hade gjort detta, då hade det varit mycket värre. Ja, det är ett bra mått. Det är i alla fall det då. Men på vilket sätt kan vi vanliga medborgare hjälpa till polisen i deras arbete mot skurkar och banditer? Vad kan vi göra för någonting för att hjälpa polisen? Ja, den som känner sig riktigt hjälpsam kan ju bli en volontär hos polisen, till exempel. Polisens volontärer. Man kan vara trygghetsvandrare. Man kan gå med i föräldravandringar. Man kan tipsa polisen. Ring hellre en gång för mycket än en gång för lite, så att vi får information i tid och kan göra någonting. Det är inte så mycket värt om vi får dagen därpå få reda på att det har synts en mystisk bil i ett område och så vidare. Utan ring så fort ni misstänker något. Det gör inget om det inte var något. Utan hellre en gång för mycket än en gång för lite. Och telefonnumret är som alltid 114 14. Om man ska tipsa. Är det pågående brott, oavsett vad det är, om det så är en cykelstöld, så är det ju förstås 112. Lätt att slå. Mm. Det låter fint det. Vi bor i ett villaområde uppe vid Nyårsvägen, och där är det 30 km i timmen. Men alltså, när vi sitter och tittar ut över Nyårsvägen, nu uppe på backen där vi bor, Backkrönet, så kommer bilarna oftast, tycker jag, i 130 km i timmen istället, och de kör som galningar. Men vad hjälper det då att vi klagar och stönar om det här när fartårarna kommer? För gör polisen någonting åt såna här grejer? Det här är ju också någon form av grannsamverkan. Ja, visst är det det. Det kan gälla allting, som sagt. Du är inte den första som säger något om Nyårsvägen. Till och med idag har jag hört tips då. Och det är ju så att vi sammanställer ju tips och skickar vidare då till i form av underrättelseuppslag. Sen ska man då göra en bedömning på vår huvudpolisstation då i norrort, i Sollentuna. Och är det mycket problem i ett område, då måste man ju ta dit trafikgruppen då. Och kanske göra en kontroll. Och det gör man ju, men man försöker prioritera utanför skolor och så vidare. I Järfälla är det så i alla bostadsområden nu att det är 30 km i timmen. Och man har ju försökt göra farthindrande åtgärder, bland annat på Nyårsvägen. Så jag tycker nästan är en bedrift att köra fortare där, för det är ju de här guppen som är ganska häftiga. Hur som helst, i övrigt så kan ju kommunen kanske hjälpa till också. Vi har ju eminenta trafikingenjörer här. Och det finns, så vitt jag vet, fortfarande den här transportabla hastighetsskylten du kör för fort, som man kanske skulle kunna genom kommunen få upp där. Sen är det ju intressant, man har gjort mätningar då i just sådana här bostadsområden där folk klagar, och så säger de att det är fartårar som kommer från alla möjliga håll och de kör här. Men när man börjar särskåda det här, då visar det sig att ja, det är faktiskt de boende själva i nästan alla fall som kör för fort. Jo, det har vi också noterat, att det är säkert så att det är många som bor i området som kör för fort. Men för fort kör de i alla fall.
För vi bor ju i en korsning då som går ut till Nyårsvägen, och i varje korsning, jag tror till och med i våran korsning, så har det hänt under åren någon olycka. Ja, du Roland Borgström, till sist så skulle jag vilja att du tipsar oss. Vad ska vi göra nu, vi som åker på semester i sommar och huset står tomt flera veckor i rad? Vad ska vi göra för att slippa komma hem och finna att det har varit inbrott i vårt eget hus? Ja, vad säger du, som en välfungerande grannsamverkan till exempel? Man hjälps åt, grannar sinsemellan. Förhoppningsvis åker inte alla bort samtidigt, utan man kan parkera bilen på grannens uppfart, man kan borsta bort lite löv, hänga tvätt, man kan se till att tömma brevlådan och sådana saker. Man kan ha timers inne som styr belysningen. Det finns ju så här slump som tänder slumpvis. Man kan till och med ha radion på, TVn kanske, spela lite eller visa något program emellanåt. Det går allt det här att styra. Men sen gäller det ju då att man skyddar de här vanliga ingångsvägarna. Och det är ju då altandörr, fönster på baksidan och dessvärre nu även ytterdörrarna. För ett år sedan, då fanns inte det, den metoden att man gick och bröt ytterdörrar på villor och radhus. Men det är den vanligaste metoden idag. Där finns det ju då olika anordningar. Brytskydd faktiskt på ytterdörren. Lika väl som man har det på altandörren. Men det viktigaste är ju att ha bra grannsamverkan och hjälpas åt. Ja, då får vi tacka så mycket för att vi fick komma hit idag. Nu hoppas vi att alla som ser det här programmet har tagit till sig det som Roland har sagt. Att vi försöker att grannsamverka så att det inte blir inbrott i de områden där vi bor. Tack så mycket. Tack.